Så, vad var det nu för någonting? Det är Shot Rider. Shot Rider, gamla hederliga spelet. Shot Rider. Från 75. Här har den. Ja, det är du som börjar. Two player. Ja, då tar du två player. Player one börjar jag. Jag gick igång på lätet. Ja, det gjorde jag också. Kan ha varit för att du sitter på bar överkropp, jag gick igång. Ja. Här ser man alltså, redan på den tiden har de utvecklat fysiken på fordon och så. Ja, det här då. Ja. 200 poäng. Ja, ja. Det var en knapp. Ja. Jag spelar så tryckte jag på. Jag skulle kunna rikta mycket sen, men jag skitsar. Lite Spy Hunter. Vilken tryckte du? Jaha, det var den. Ja, hade vi visst det så... Det var en annan joystick. Det är farligt, polis. Jag har läget under kontroll. Men hur fan svänger grabbarna? Fan, det är inte kloket. Vad sa du dit? Poäng! Vet du, detta påminner om. De som man kunde ha innan istället för konsoler. Sådana här med en ratt på och så är det bara färgade lampor bakom ett glas. Jag kommer inte ihåg vad som är. Men det här var ju nästan för rent. Nu krockar. Jag vet inte hur man gör för att krocka faktiskt. Jag är så pass bra. Ja, okej, jag vet hur man krockar. Ja, men det var inte så dåligt detta. Nej, det tycker jag inte. Ja, detta var faktiskt helt okej. Alltså det är från 1985 var det va? Ja. Den första maskinen kom ut 1984, men vi spelar antagligen den versionen som sålde mest från 1985. Och skillnaden är säkerligen bara bugar. Vild chansning dock. Det är jävla svinpälsen fullt ut med alla fall. Fast det är häftigt att man kunde vara två med sig. Ja. Helt otroligt vad tänkte man. Så om 200 kilometer i timmen. Ja, rakt in i ett... Du klarar inte pressen. Nej, det är väl det. Det är det. Hur mycket har du? 880 mot 1620. Ja, det är när det kommer igång. Det är bara en karta, men varför inte motorcykeln på kartan istället? Mother! Ja, men du... Vi har ju fler liv, men vad tyckte du annars om detta? Det är helt okej. Kolla mitt fuel. Den håller på att gå ner väldigt snabbt. Så är det begränsat när man... Alltså jag tänker om man accelererar mycket så kanske det är... Ja, jag vet inte om man får med fuel. Är det jag igen? Det är nu bränslet som man har på slut. Men hur fan får man mer bränsle? Jag vet inte. Det är inte så att det blir att man ska lägga in pengar för att få mer bränsle. Du såg det som att man inte knappa in på dig då. Nej, det gjorde jag inte. Yeah. Men vad hjälpte det när du inte vann? Det är game over för dig. Vad? Vad fan? Det var väldigt... Och där till ditt bränsle slut. Ja. Vad fan? Vänta lite. Är det när du krockar i sönder dem som... Vem jag vann? Det gör jag inte. Det går inte. Det var roligt detta. Just detta spelet var nu det sämsta. Ja, vad säger vi om detta, Krille? Det var simpelt men roande. Simpelt men roande. Ja, men där har vi det i alla fall. Det hette... Jag har redan glömt. Det var bra i alla fall. Vi sa det i början. Vi sa det i början.